Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Subnautica. Idag har vi lite saker planerade. I förra avsnittet så gav vi oss ut på ett stort äventyr, mötte farliga fiskar som spånade precis bredvid mig av någon jävla anledning. Och vi fick tag på några fragments. Ett av de fragmentsen var den här bioreaktorn som vi byggde i förra avsnittet. Och den har använt sig av två Rotten Creepvine sample för att, som jag glömde säga, ge power till min bas. Alltså den här genererar ström, eller liksom kraft. Jag vet inte om det är ström, men jo, det borde vara ström. Till min bas. Och istället då för att använda solceller. För det är ju inte alltid solen ute, va? Det finns någonting som heter natt. Wow, ni är nära. Jag tror jag ska släppa ut några av de här fiskarna också, för det börjar bli lite många. Jag vet inte om jag sa det i förra avsnittet med, men vi hittade ju några ägg. Det är så vi i alla fall, att vi hittade några ägg. Men jag vet inte om jag nämnde att jag faktiskt la dem här. Så vi har det ägget och det ägget. Och än så länge, när vi har lagt ägg, så spelar det ingen roll vilket ägg vi har fått. Det har alltid varit gasopods sånärna bänkt. Men det känns som att det börjar bli lite trångt här inne. Så vi ska ta ut några stycken, tror jag. Och jag har läst era kommentarer. Ni säger att de inte är farliga när man släpper ut dem. Eller så. Så att jag får lita på er. Så vi ska lägga ut dem här. Oj, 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 oj. De släpper massa fjärtbollar. Och de skadar mig. De skadar mig. Jag skulle... Skämtar du med mig? Ja, men hallå. Lägg av. Lägg av. Lägg av. Vad fan är det här? Varför är den där... Alltså, vad fan är det här? What? Alltså, vad fan händer? Jag hinner inte... Okej, kan jag akta på mig? Okej. Okej, det är gift där alltså. Och här är det gift. Okej. Vad fan? Spring. Jag försöker ta mig till min Seamoth här. Nu jävlar ska vi döda dem. Era jävla Bengt. Kolla på det här. Se vad som hände. Nu jävlar. Du ska elektrificera alla er. Stick från min bas. Vad är det här för moln av death? Oh my god. Kolla på det här. All right, nu jävlar ska du få. Okej, jag ska bara döda de här då. A few moments later. Oh! Vad fan är det som händer? Åh nej. De har haft sönder min bas. De har sönder min bas. Jävla. Fan, det är bollar överallt. 2 hours later. Oh! 20 minutes later. Så ja, nu jävlar ska ni få. Nu jävlar. Ah, men släpp inte ut allting. Ta den här. Men Jag hinner inte ens spåna. Jag hinner inte ens spåna. Jag hatar Bengt. Om du heter Bengt och kollar på det här så hatar jag inte dig, men jag hatar de här Bengt. Men vad fan? 1 hour later. Då.
då! Vad fan? 2 hours later. Ta den här. Eventually. Åh, vi fick alla. Oh my god. Det är fortfarande bollar överallt. Inte släppa ut några fiskar då. Då vet vi det. Men de här bollarna, de kan ju inte vara här för alltid, eller? Men vad fan, det är fortfarande bollar kvar. Okej, okay, så jag prövade att starta om spelet nu för att se om alla de här bollarna försvann. För att jag fick död på alla Bengt. Men det var fortfarande bollar kvar. Överallt. Så jag tänkte att om jag kanske stänger av spelet och startar igen så är de borta. Men jag tyckte jag hörde några bollar. Nej, det är lugnt. Okej, okay, det funkade. Det där var ju mardrömsmaterial. Alltså jag blev skitförbannad. Okej, men då kanske vi ska göra det som vi hade tänkt att göra i det här avsnittet då. Oj, titta. Jag bara kollade och så kom det upp ett meddelande. Bone shark egg discovered. Kolla, vi har en sån här liten benhaj här nu. Hoppas att den äter upp alla jävla Bengt. Fy fan, jag hatar Bengt alltså. Han kan dra åt helvete. Men nu ska vi i alla fall komma till det som vi tänkte göra i det här avsnittet. Först och främst skulle vi lägga in sån här rotten sample pample dample. Och vi ska slänga i den här jäkla Bengten här i. Så att jag inte råkar slänga i honom precis utanför mig. Och jag dör igen 500 miljarder miljoners miljarder gånger. Nu vet jag inte vad jag tryckte på här. Så. Men för att göra den här så kallade scanner roomet. Så behöver vi enameled glass, titanium och computer chip. Titanium och computer chip kan vi redan göra, men vi kan inte göra enameled glass. För att kunna göra enameled glass, då måste vi ha stalker tooth. Vi har varit på jakt på stalker tooth tidigare och inte riktigt vetat hur vi ska göra. Men innan vi gör det så ska vi köra Wall of Fame. Dagens Wall of Fame. Och den sista i listan här. Men oroa er inte, jag kommer utöka listan sen. Men just nu, i första listan här är Erik Nilsson. Om jag inte minns fel. Du heter Gamer7 på YouTube, men ville att du skulle skriva Erik Nilsson istället. Och du skriver: om du tar kniven och slår på melonen så får du frön. Nu har ju inte jag testat det här, så vi får se. Och där fick vi melon seed. Det hade jag aldrig räknat ut. Så, då kan vi alltså plantera melon seed. Melonseed. Och melonseed. Och förhoppningsvis så växer det upp till en melon då. Och då kan vi äta melonen. Så, nu fick vi vatten också. Men för att få tag på stalker tooth. Så måste vi ta och hoppa i våran Seamoth. Och åka till en stalker såklart. Och få den att bita på oss. Jag vet inte om det hjälper eller inte. Med att jag har den här lilla elektriska chocken nu. Men vi vill att de ska bita tag och bita av sin tand. Men det jag antar att han måste tappa en tand, för annars vet jag inte riktigt hur det skulle funka. Bit tag ordentligt, ja. Så ja. Där, jag ser en tand. Det där måste ju fan vara en tand. Okej, vi behöver bara en, som tur är. Så tar vi den. Nice. Nu kan vi åka till basen och så kan vi faktiskt göra scan room. Och ni ska se, scan room är faktiskt jävligt häftigt. Vi behöver table coral sample. Det där är common coral sample. Så vi ska ha table coral sample också, och det är lätt att hitta. Det har vi här någonstans. Ska växa på kanterna. Där. Red table coral, tackar. Red table coral, jag tackar. Och så springer vi tillbaka. Eller springer och springer. Fan, jag hörde en Bengt. Kom inte nära min bas igen. Jag vill inte vara med om det där igen. Fan, nu är den här slut. 2 computerchip. Beställt. Där. Har vi resources till att göra en annan? Yes. Och sen så behöver vi enameled glass. Och för det så behöver vi ju såklart vanligt glas först. Yes. Och sen så kan vi göra ett enameled glass. Och nu har vi alla ingredienser till scanner room. Scanner room. Varför? How do I place it? Det kommer inte fram någonting när jag... What?
Jag väljer scanner room. Scanner room. Hur fan placerar jag den? Scanner room. Nähä. I do not know how it actually works. Okej, okay, jag förstår inte vad det är som händer. Okej, okay, den där kom fram. Den kom fram. Med ett multipurpose room. Gör inte det. What the actual fuckity fuck fuck. Och inte scanner room heller. What the fuck? What the fuck? Vad händer? Okej, okay, så nu har jag letat hur länge som helst på vad det är som kan vara problemet. Jag förstår inte. Jag har tappat den här habitat bildern. Funkar inte. Jag gjorde till och med en ny habitat builder. Och den funkar inte. Det är liksom här ska det stå e-to-deconstruct och grejen. Nu, och det går inte att ta bort stegar och det går inte det går att bygga vissa saker syns här. Men om jag ska ta fram till exempel multipurpose room eller whatever, då snappar den inte någonstans. Och man ska kunna se den framför sig hela tiden som en röd symbol när det inte går att bygga, men det syns inte. Men nu märkte jag någonting när jag gick hit. För jag lyckades bygga en gång rätt ut här, men jag kan inte ta bort den. Så den får vara här. Men om jag går in i gången när jag har... Okej, vänta. Först ska vi testa utan någonting. Om jag går in här... Åh, nej. Var det bara en glitch? Åh, fan om det bara var en glitch. Jag trodde att vi kunde liksom... Och nu kunde vi göra den, men det kunde vi inte. Det är nog jävla bugg här. Jag kan inte bygga någonting. Jag kan inte bygga någonting. Eller, jag kan inte ta bort den här. Nu kan jag ta bort den. Men vad fan, jag fick ingenting. Så vadå, nu får jag ingenting heller när jag tar sönder saker. Eller vad fan är det som händer? Scan room, nej. Multipurpose room, syns inte. Det ska gå att sätta multipurpose room här på. Titta, så här ska det se ut. Fast med... Multipurpose. Okej, vi testar att bygga. Nej, det kommer inte funka för det funkar ju inte där. Måste jag ha en ny foundation eller vad fan är det som händer? Jag fattar verkligen ingenting just nu. Jag förstår inte vad det är som händer. Okej, jag vet inte varför jag sätter en foundation här nu. Det går inte att göra det så bättre. Nu kan jag inte ta bort den här. Fan vad kul spel. Alltså på riktigt, vad fan är det som händer? Och jag vet ju vad titeln på det här avsnittet kommer bli. Fail. Okej, jag klarar inte av mer nu. Det här spelet bara gör mig så jävla förbannad just nu. Om du vet vad det är som är fel, varför jag inte kan bygga en multipurpose room. Och nu kan jag inte bygga det för att jag inte har tillräckligt med titanium. Men, kolla här. Nu har jag tillräckligt med titanium. Jag har mer än tillräckligt titanium. Och klickar. Kan inte bygga! Varför kan jag inte bygga? Om du vet varför, skriv gärna i kommentarerna. Alltså, jag kan inte bygga scanner room. Det var där jag tänkte jag skulle göra det avsnittet, men jag kan inte. Jag förlåt. Jag ville verkligen visa scanner room. Förhoppningsvis har jag löst ett nästa avsnitt, men... Det här blev ett fail-avsnitt. Men om du gillar det och ser mig bli helt batshit crazy och arg, så får du jättegärna slå på den där gilla knappen och prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra och hej då! Säg inte åt mig vad jag ska göra. Säg inte åt mig vad jag ska göra. Jag är Superman! Det ska gå utan segway. Man bara gäller att släppa vid rätt tillfälle. Titta här va. Titta vad lätt. Så nära. Kom igen. Biggla. Wiggle. Jag var så nära med min Superman-taktik. Titta. Wow. Säg Bengts fel. Fan vad jag hatar Bengt.